Ja, han galopperar lite grann. 5 Kondro galopperar liksom 6 Prince Stewart. Favoriten kommer bra igenom och precis i mittfältet. Hon kör fortfarande om ledningen. Invändigt 2 Smashon har tårna innanför 3 Skybird Twitter. I den körningen fanns också, eller finns också med nummer 4 Alrich. Men Alrich ger upp kampen. Det gör däremot inte 3 Skybird Twitter. Rickard Aldeborg som fortsätter att pressa och pressar så pass att han kommer till ledningen efter precis där 400 meter. 2 Smash On alltså i rygg på ledaren som 3:a på inre spår 8 Bolens Aurora. Vi ser favoriten på 3:e plats just nu när man har kört drygt 600 meter. Första 500 förresten 15,6 som första häst i andra spår. Nummer 4 Alrich följs där av nummer 7 Real Leber och så favoriten då 10 TV Alone som 3:a i andra spår. Sen är det en liten lucka ner till de som hade en strulig inledning, men nu sjunker tempot och alla ger sig möjlighet att komma ikapp, bland annat nummer 9 First som inte bara kommer ikapp utan dessutom dammar på till angrepp direkt, försvarar nummer 7 Real Leber. Här kommer den duon då i tredje spår samtidigt som ledande 3 Skybird Twitter rundar på 19,5 för första kilometern. 7 Real Leber kommer ner som första häst i andra spår, avlöser alltså 4 Alrich. Favoriten sitter fortfarande kvar i andra spår, sitter som 3 i andra spår och har fått nummer 11 Jason Lindflower på sin utsida som hakade på i det här tredje spårståget också. 9 First blir hängande ut i tredje spår och har det ganska jobbigt just nu. Visserligen fara och färdig för favoriten får vi konstatera i det här skedet då, men nog ska det väl hinna bli så någon lucka åt endera hållet. Antingen tröttnar 9 First eller också så får väl Claes Svensson backa då när 11 Jason Lindflower täpper till. Drygt 500 meter till mål så har 3 Skybird Twitter en dryg längd till nummer 2 Smash On. 7 Real Leber ser inte ut att kunna gå i närkamp. Nu backar Claes Svensson 10 TV Alone, backar ut runt nummer 11 Jason Lindflower och kommer nu till angrepp längst till höger bild. Ut i fjärde spår kommer favoriten och kommer väldigt väldigt fort. Samtidigt så glider 2 Smash On ut i andra spår till angrepp. 8 Bolets Aurora följer med från innerspår ut i andra spår. Längst till vänster favoriten 10 TV Alone mitt i banan. 8 Bolis Aurora med grepp nu. 2 Smash On. Invändigt kommer också 12 Sirocco Kane. 3 hästar i striden där 8 Bolis Aurora i tredje spår precis kopplar greppet. Men det var väldigt hårt upp mot mål med 3 hästar inblandade i striden. Ja, invändigt fick 12 Sirocco Kane luckan men han inte fram. 2 Smashon fick greppet tillsammans med Tommy Zachrisson men kunde inte riktigt freda sig när 8 Bolets Aurora kom de sista meterna och klämde sig förbi. Lennart Forsgren körde den och Gunnel Angel tränade Bolets Aurora som vinner före 2 Smashon och 12 Sirocco Kane. Till vinnaråtset 37,01. Segertiden 18,6. Utgångsvärdet på VFM ikväll drygt 1000 kronor. Auto. Ni ser ju själva där ett rejält hopp ner till andra och tredje sträckade hästarna. 6 Pridrang Boko, Lars Högström som har hunnit göra ett par starter i år redan och öppnar bra, öppnar mycket starkt. Får lite svar av nummer 3 Li Jim av nummer 2 Skogstorpan och nu fick de båda uppfarten också så att nu ser det inte ut som favoriten får någon automatspets inte utan får gå tredje spår här i första kurvan. Nummer 2 Skogstorpan Nikolaj Andersen tar ledningen. 3 Li Jim då backas i andra spår samtidigt som favoriten kommer fram utvändigt om ledaren och kör till för att få ledningen men se vad som händer. Han römplar över, galopperar efter ett knappt halvvarv och 6 Predrag Broko försvinner åt höger samtidigt som 2 Skogstorpan försvinner åt vänster. Första halvvarvet gick efter 1:15 i rygg på ledaren 1 Fader Flukt, sen backades 3 Lead Jim ner som 3:a på innerspår följs där av 4 Probe Mine via tredje spår efter en seg start nummer 9 Kato Pelle som kommer upp som första häst i andra spår. Nummer 7 Farad är det som är 2:a i andra spår och 11 Texas Lee är 3:a följs av 12 November Rain. Ja, det händer mycket och det ser tufft ut för favoritspelarna därför att Pridrang Boko är inte ens kvar i loppet. 2 stora favoriter är borta, 2 Skogstorpan varvar på 18,3. Har alltså 1 Fader Flukt närmast bakom sig och 9 Kato Pelle utvändigt om sig.
7 Farad 11, Texas Lee 12, November Rain. Sen är det nummer 8 Messier som sitter näst sist utvändigt. Sist utvändigt 5 Kenneth Palema som påbörjar ett angrepp här, knappa varvet från mål, eller hade påbörjat rättare sagt, kommer i tredje spår nu på den sista bortre långsidan. Där, vem svarar? Vem svarar när 5 Kenneth Palema kommer? Ja, det gör 11 Texas Lee i alla fall, och svarar Texas Lee gör också nummer 7 Farad. Farad som körs av Johanna Prostorp. Många tjejer är det som kör lopp på Kalmar, det är alltid trevligt. Det är alltså 3 stycken bara i det här loppet. Katrin Färgsson sitter som tvåa på innerspår, Åsa Holmberg sitter längre ner. Johanna Prostorp kommer upp och slår klona i ledande 2 Skogstorpan. Det är alltså 7 Farad som går bra just nu. 11 Texas Lee kommer via tredje spår. 1 Fader Flukt får väl snart en lucka om det finns krafter kvar. 3 Li Jim kanske också vill ha en lucka från tredje par invändigt, för nu är ledaren trött. 7 Farad tar över när vi svänger in på upploppet, men 11 Texas Lee uppvaktar direkt på utsidan. De här båda går loss. 7 Farad invändigt, 11 Texas Lee utvändigt. Vem är tuffast in mot mål? Sida vid sida. Det blir inga drivningsböter här, inte det törs jag lova, men 11 Texas Lee hade väl det där moraliska lilla övertaget redan 100 meter från mål och avgör ju sen också i god tid före linjen. Ja, det var ingen som plågade sina hästar precis, men det kändes lite grann som att hästarna själva hade gjort upp det här redan på upploppet, om ni förstår vad jag menar. Det var aldrig någon segerfara för nummer 11 Texas Lee. Ralf Karlstedt räknar in segern. 7 Farad andra plats, 10 Wiggins Bits tredje platsen. Vinnaren blev 5,46, segertiden 18,5 och värdet nu hela 3903 kronor. Ett knivigt läge i första V5 för 8 Bolis Aurora. Nu har det ett halvknivigt läge för 10 Bolis Tennis. Ska se hur det går. 5 Miss National Day galopperade bort sig innan bilen släppte fältet. Körning om ledningen med i alla fall 4 hästar inblandade, nämligen innerspårets 1 Linda Cape, 6 Rebecca och så i alla fall lite grann 7 Jasmine Profit och 8 Knöckla Bruden. Men de 2 där framme, de fortsätter att köra. Nikolaj Andersen som har ledningen med 1 Linda Cape vill gärna släppa. Tommy Sackerson vill gärna ta över, men då galopperade Rebecca här istället. Och ja, då får 1 Linda Cape ta hand om taktpinnen. 2 Surfside Ellen sitter i rygg på ledaren. 7 Jasmine Profit fram som första häst i andra spår, följs där av 8 Knöckla Bruden. Och sen efter en liten lucka så sitter favoriten 10 Bolis Denis som 3 i andra spår. Har nummer 3 Kopias poäng på sin insida. Första halvvarvet gick undan ganska så bra, 15,7. Sist utvändigt 12 Spice Girl som 3 på innerspår 9 Kavat av Wessle. Och här då när tempot bedarrar rejält så sticker Lennart Forsgren från kön. Rundar snabbt nummer 7 Jasmine Profit, kommer ner utvändigt om ledaren och nu är också 1 Linda Cape med samarbetsvillig. Så nu kan Nikolaj Andersson släppa ledningen och vi får en ny täthäst i form av favoriten 10 Bolets Denis som rundar första kilometern på en 18,4. Ut på slutrundan då, alltjämt 7 Jasmine Profit först i andra spår, följs där av nummer 8 Knöckla Bruden. Sen är det nummer 12 Spice Girl som är 3 i andra spår, följs av återkommande 6 Rebecca. Lugnt och stilla tar de sig ut på den sista bortre långsidan. Inga rörelser från kön ännu när det återstår 700 meter. Ja, vi bara väntar in första attacken. Den kommer där. Den kommer från nummer 12 Spice Girl. Går ganska så skapligt upp förbi nummer 8 Knöckla Bruden. Tommy Sackerson försöker hänga på med 6 Rebecca längst ner. Allra sist galopperade en av de betrodda 4 Lady Refill efter en anonym löpning. Och nu är det istället nummer 12 Spice Girl som har tagit upp jakten. 1 Linda Cape måste släppa någon halvvägning så det inte ut av så jättemycket kraft är kvar långt ut i banan. 12 Spice Girl bakom den. Så provar också 8 Knöckla Bruden långt ute i spåren. Fortfarande favoriten med ett par längders ledning. Då kommer mellan hästar nummer 2 Surfside Ellen. Surfside Ellen kommer upp och utmanar favoriten sista biten upp mot mållinjen. Ja, det är hårt. Mycket hårt var det mellan 2 Surfside Ellen och 10 Bolets Denise.
nummer två Surfside Ellen satt som trea på innerspår men var tvungen att ge sig ut i fjärde spår, ut i tredje, ner i andra för att hitta fritt fram. En vaken körning av Per Nordström som faktiskt resulterade i segern. En liten överraskning igen alltså, två Surfside Ellen. 10 Bolesenist har andra platsen, 8 Knötlabruden tar tredje platsen. Vinnaroddset blir 5,37, segertiden 19,2 och VFN-värdet är nu i princip 17 000 kronor. Startbilen ska till att släppa iväg fältet. Man gör det där. Motans Gobi kan inte, har väl aldrig kunnat vara med och köra om någon ledning direkt. Två Runaway GM bara sprintar dit på ett par få steg före nummer 1 Giant Value. Utifrån kommer nummer 6 Golden Gate. Favoriten är alltid kvar ute i tredje spår. Där ute finns också nummer 5 Noble Viscountess. Ja, nu måste nog Joakim Löfgren ta och hitta ner eller hitta fram. Ganska gott tempo. Två Runaway GM får 6 Golden Gate på sin utsida. Och de här båda tillsammans öppnar första halvvarvet på en 13,4 kanske till och mer ska vi säga. 4 Diving Lever är trea på innerspår. Sen så i andra spår 10 Half Moon följs av 11 High Tyson. Och kolla favoriten, allt jämnt i tredje spår. Fast vi snart har kört 700 meter av det här loppet. Ja, det här blir jobbigt naturligtvis för favoriten om det inte löser sig mycket, mycket snart. Titta, tredje spår, 3 mot Hans Gobi. Snart har Joakim i alla fall lyckats backa sig sist. Men... ja, ni förstår ju själva vad det här kostar. Upp mot varmning då, duon 2 Runaway GM och nummer 6 Golden Gate. Varvet på 1.15. Ja, det var tufft det. Nummer 10 Half Moon, andra häst i andra spår. 11 High Tyson i trea i andra spår. Nummer 7 Chabot Comte sitter som 4 i andra spår. Och sist utvändigt nummer 8 Passion. Allra sist nu då favoriten nummer 3 mot Hans Gobi som vi får väl hissa ett kraftigt, kraftigt varningsflagga för favoritfall även i den här avdelningen. Mitt på den sista bortre långsidan, 2 Runaway GM har fått hålla sig där framme och Fisselen har gått ganska så fort men han har ju varit i alla fall tämligen ouppvaktad. Snabb attack från 10 Half Moon som drar med sig nummer 11 High Tyson och också nummer 7 Chabot Comte. Ja, nu är det allvar och då kan inte ledaren vara med längre, inte heller 6 Golden Gate som tvärtröttnade. 2 nya hästar där framme, duon 10 Half Moon, Jörgen Sjönnesson och 11 High Tyson, Mattias Blomqvist. Favoriten då? Ja, ett halvhjärtat försök just nu, har 6 hästar framför sig när det är mindre än 200 meter till mål. Kommer inte att vinna det här loppet, men vem vinner av invändiga 10 Half Moon eller 11 High Tyson? Den utvändiga har greppet just nu och Mattias Blomqvist sitter still i sulken. Det blir en kanonavslutning av mot Hans Gobi trots allt till tredje platsen, men åt 11 High Tyson och åt 10 Half Moon fanns inte mycket att göra. Ja, även den här striden avgjordes ganska så fort när 11 High Tyson kom in på upploppet utvändigt om 10 Half Moon. Båda hade gottat sig med bra draghjälp åt det hårda tempot och båda hade goda spurtkrafter. Men segergesten fick alltså Mattias Blomqvist göra. 10 Half Moon, 2, 3 mot Hans Gobi, 3, trots allt en helt godkänd insats. Vinnaroddset 13,05, segertiden är 15,8. Vi är för 11 Axina Accent och där hade ni den turordningen. Ja, ni ser ju själva, två hästar höjer sig rejält över mängden här. Och de är ju i närheten av varandra. Starten går i alla fall. Claes Svensson och Jörgen Sjönnesson. Starten har gått. Voltstart 1600 meter med fullt fält så gott som i alla fall. Det är viktigt med positionerna. Invändigt ett Castro High som dock ganska så bussigt släpper ledningen till favoriten 2 Lindy Zone. 4 Mac Partner var hästen som blev uppfångad ute i spåren. Får nöja sig med att gå som första häst i andra spår. Men vi har häst ute i tredje också. Det är 6 Eroica Neo som är på frammarsch och som en möjligtvis ska kunna avlösa hästen som tvingas vandra utvändigt ledaren just nu. 5 Special Moment är 2 i andra spår. Som 3 i andra spår nummer 3 Damir följs där av 7 Newport Coger. Första halvvarvet på favoriten 2 Lindy Zone 1.18. Bakom nummer 1 Castro High som alltså sitter i rygg på ledaren. Där sitter andra favoriten 8 El Merk. Och bakom den där sitter nummer 9 Nappe Barn. Det var 3 av de 4 som ger utdelning på V5. Var sitter 14 Another
Elm. Jo, sist invändigt körs alltså av Katrin Fajersson istället för av Micke Boström. Så där har ni VFM-hästarna att hålla reda på. Stackars Eroica Neuro som har hamnat ut i tredje och kommer varken framåt eller bakåt i det här läget. Ingen rolig sits precis. Bakom fem Special Moment hade vi alltså nummer 3 Damir bakom den, 4 Newport Cougar, sen är det 12 Picnic Fantasies. Längre ner finns också 15 Victor Nibs och 13 Goldie LH, som sagt avslutande 14 Another Elm. Varvet på 18,2 på väg in i slutkurvan. 6 Eroica Neo måste snart börja vara i vägen för hästar. Gott om krafter ser nummer 3 Damir ut att ha instängt läge, och ut till angrepp kommer nu nummer 7 Newport Cougar. Går fort den här biten, har med sig 13 Goldie LH, har med sig 15 Victor Enibs. Nu återstår upploppet för favoriten 2 Lindison. Då tröttnar utvändigt 4 Mac Partner. Luckan kommer för 1 De Castro High. Kommer 8 Elmark att få någon lucka? Vem vet? 7 Newport Cougar går bra. Allra längst till vänster 15 Victor Enibs. Men från rygg på ledaren 1 Castro High och Tommy Zachrisson sluggar sig förbi och spräcker alla VFM-spelarnas drömmar ikväll. Ja, och luckan kom i ett tidigt skede för att 4 Mac Partner var ju tvungen att tröttna då. Claes Svensson gör vad han kan för att hålla liv i nummer 2 Lindison. Det kommer ju hästar utvändigt så att det går inte att backa heller. De galopperar 2 Lindison och 1 Castro High vinner med bred marginal därför. Tommy Zachrisson sitter i segersulken, han tränar också vinnaren. 8 Elmark tar andra platsen efter en vass avslutning. 7 Newport Cougar 3. Vinnaren också 8,33. Segertiden är 18,1. Dubben ikväll 11-1 ger bra odds. 163,27. Och VFM då? Ja, för 4 rätt så får man 7 784 kronor.